Nu till en, får jag säga, het fråga. Det kan du få säga. Det ska handla om rökning och huruvida vi ska få fortsätta röka, till exempel på våra balkonger eller när vi står och väntar på bussen och tycker att det är lite småtråkigt. Idag så tar folkhälsominister Gabriel Wikström emot en utredning om rökande på offentliga platser. Mattias Svensson, liberal debattör, är här. Han är för rökning utomhus och vi har Helene Stjärna från The Non-Smoking Generation som är emot rökning. Trevligt att ha er här, båda två. Tack. Då ska vi börja kanske på, för 10 år sedan så fick vi förbud inne på restauranger och så vidare. Har det gjort någon skillnad? Ja, absolut. 8% lägre andel rökare sedan dess. Det är ganska bra. Bland vuxna, men jag har också förstått att unga röker i allt större utsträckning. Nej, det ligger ganska konstant, tyvärr. Mm. Därför så växlar vi upp just nu och jobbar med tobaksförebyggande arbete i skolorna och försöker få unga människor att välja att vara rökfria. Men då undrar man ju så här, det låter ju bra. Rökning är ju inte bra, det vet ju alla. Hur kommer det sig att du står på den sidan där du tycker att man ska få röka ut om man vill? Jag tycker att det är en frihetsfråga, därför att det handlar om att vuxna människor ska kunna få bestämma själva. Här hade vi också en fungerande kompromiss med just de här uteserveringarna. Man förbjöd rökning inne så att, av omtanke om personalen. Och så tillät man det ute så att folk fortfarande kan gå ut och röka och dricka och ha trevligt. Därför att det tycker fortfarande väldigt många människor om. Och det är ju vad det handlar om. Det tyckte folkhälsomänniskorna nu är lite för roligt och då måste vi förbjuda det. Hur ser du på det resonemanget? Nej, men självklart ska människor som vill röka, förutsatt att de är vuxna, få göra det. Men man kanske inte måste göra det precis där det sitter andra som inte uppskattar röken. Så det handlar ur vårt perspektiv så handlar det bara om att skydda barn och unga människor från att drabbas. Men ska barn och unga människor vara på krogen på kvällarna när folk röker? Det är ju... Man kan ju faktiskt få sitta på ett café på dagen. Man kan få äta middag med sina föräldrar på en uteservering utan att... Men om vi tar det steget längre då, om vi tar det till den här balkongförbudet. Om man tänker sig att okej, det där är offentlig miljö, det kanske ska förbjudas där. Vad tänker ni om det här med att man skulle förbjuda på balkong? Vårt fokus är bara på offentliga platser, lekplatser, badplatser, uteserveringar. Här blir det ju väldigt intressant, för att då blir det ju plötsligt... Tidigare har det ju varit en stackars krogägaren som åkt dit om folk bryter mot det här förbudet. Mm. Nu blir det en polissak. Nu ska vi alltså hålla på och ringa polisen. Hallå, det är någon som röker i parken. Och det är samtidigt tillåtet att tända en utomhusgrill som är ungefär 100 cigaretter på en gång. Så det handlar inte om någon skada på någon annan, utan det är ren moralism. Och dessutom ytterligare en sak för polisen att göra. Det är dåligt genomtänkt. Får jag ta oss tillbaka till restaurangen bara där och fortfarande vara dagtid och familjen med barnet som sitter där? Om vi börjar där. Ja. Alltså, hur går ditt resonemang där om att då måste man ju kanske som familj gå iväg från den restaurangen om man inte klarar av den här röken? Så funkar det ju liksom i samhällen med intressekonflikter. Antingen kan man prata med varandra, det kan man ju också göra. Mm. Visa hänsyn och respekt. Väldigt mycket kan lösas den vägen. Det kan också vara så att ägaren får bestämma, är det här en restaurang som vill vara mer barnvänlig? Det finns de som tycker att barn är ett problem på restaurang för de låter och förstör middagsupplevelsen. Och då kanske man ska tillåta rökning och så får barnfamiljerna gå till en restaurang som är anpassad för dem. Eller så får man stå ut med att människor är lite olika. Det är trots allt en fråga om ett obehag vi kanske upplever av rök utomhus. Det är inte en hälsofara, det är inte något viktigt och riktigt, utan det är just en bekvämlighetsfråga. Och sånt kan vi lämna till restaurangerna. Men får jag fråga en sak? Om man tänker sig att det skulle bli ett sånt förbud, de som röker, ska det finnas speciella platser för dem att röka på? Eller hur ska det gå till? Liksom? Det är helt övertygad om att man kommer att lösa. Det har inte vi några svar på. Så. Men vi, ur vårt perspektiv så vill vi bara skydda barn och unga från... Inte bara den passiva rökningen som faktiskt dödar 200 människor per år. Så att det är inte bara någonting som man viftar bort, så tycker jag. Men vi får se hur det går. Vi hinner inte debattera detta någon mer. Vi får bara helt enkelt konstatera att folkhälsominister Gabriel Wikström tar emot utredningen idag. Så får vi se vad som händer. Härligt. Tack för nu. Tack så mycket.